Perfect. Just like I like it. Ibland när man har för lite att göra så fastnar man ju på TikTok, man fastnar på Instagram, man sitter och scrollar. Men bland allting som man kanske ångrar att man har kollat på så finns det ju några så här jävligt goa nuggets som man hittar så här. Och jag brukar försöka spara dem för jag tänkte så här, någon gång ska jag göra en video där jag samlar några av de här jag har sett senaste typ månaden. Och så delar de med er och se om ni tycker de är lika roliga eller märkliga som jag tycker. Så det är dagens video då. Och den första videon här är så jag tänker att jag hade råkat fira då, om det är så att jag... Det här gräver så jävla djupt, det är så sjukt. Alltså, det är så jag tänker att jag hade firat om jag hade varit fotbollsproffs, lyckats göra mål. För någonstans är det... Han får en genuint ont. Det är det också. Schmack bara. Och så kommentarerna. Imagine your career ending because of an injury caused by a celebration slide fail. Har nästan 100 000 likes. Alltså mer likes här än vad jag någonsin har fått på Instagram kombinerat. Det här såg jag häromdagen. Det här är märkligt på... Alltså om det finns nivåer av märklighet. Om det finns en märklighet som är här och sen finns det någon här. Så är bara... Det är liksom... Alltså här uppe någonstans är ju märkligheten för det här klippet typ. Kolla alla fall ska ni få se. Magenta 69, ready hot. Catch the ball. Blue, alltså vad är det här? Magenta, vart, när kom de här? Jag har sett fler klipp från de här förr, men vart kommer den här? Det är så, sen ska man ju ge han att han sätter den i huvudet. Det har ju gått. Magenta 69, ready hot. Alltså grejen är, ja, det är inte first take, 100% inte first take. Så de har gjort det här några gånger. Frågan är hur grannarna har reflekterat över om någon har suttit och kollat på det här när det har existerat i en och en halv. Som du ser i alla fall, det är mycket sport. Det här är också sport. Det här är ordentlig straff heter inlägget från Svensk Hockey TV. Det är banne med en ordentlig straff. Men det är mycket sport. Jag hittar nog lite annat, så det kommer komma kanske saker som inte är sport. Men 26 Knut Lundblad. Kanske ni inte har sett det här klippet. Och så hypar upp lite. Det finns ingen publik att hypa upp. Men då fan ska man hypa upp sin laguppställning vid sidan av i alla fall. Alltså kolla. Carl Henrik tycker keepern ska ta den. Maniello säger herregud vilken dålig målvakt. Men alltså det är ju ett avslut. Alltså det är ett slag, säg vad man vill. Man skojar ändå inte bort det där slagskottet. Så den tyckte jag var lite kul att spara ner såklart. Och förresten, om ni hittar så här långt i videon så är det ju skitkul om ni vill tumma upp den också. Det har det varit. Naturligtvis jättekul. Om ni gillar det här konceptet. Jag vet inte, det här däremot är ett koncept som... Ja, det, alltså det... Spectators first reaction to the Isle of Man. Det är ju då... fortgår i alla fall. Sitting that close to the road is nearly as crazy as running that race. Då har ni lite liksom kontext kring det. Kolla här ska ni få se. Alltså det är så jävla... Alltså fatta om de... Nu kommer det en till där. Alltså ser ni i gräset hur det bara... Alltså de kommer så jävla nära. Det är det. Och hans reaktion här är ju på något sätt slående. Det hade varit svinfett att se det här, men de hade gärna fått sätta mellan mig och motorcyklarna där någon typ av lite skyddstaket. Tar de en liten wobbel på den biken där? Det är, han bakom där har nog börjat inse att säga, vad gör jag här? Varför sitter jag här? Herrlandslaget la ut det här klippet. Holm är ju härlig. Jag träffade några gånger och snackade lite med, vi båda var i blåvitt och höll på. Holm! Men det är ett kul klipp, så jag tänker... Gissa lagkamraten, det är faktiskt ett roligt koncept. Intuition, eller vad heter det? Nej. Och vi ska kolla på den här videon, jag måste säga, de gör det rätt bra ändå, så... Jökeres. Ja, Holm. Zlatan. Nej, alla fan, nummer 9. Men... Är det en spelare som nu, eller? Nej, nu är det min tur. Alex Isak. Jaha, men... okej. Isak. Ja, så tänker jag också. Ludde, Augustinsson. Ja! Den är stark att ta, Ludde Augustinsson på den. Så får man säga sitt namn och sen tänka i 4 minuter efteråt. Det var 5 sekunder. Så klart jag ska vara där och kritisera lite. Isak, Jökeres. Jävla Stockholmsklubb alltså. Kolla hur het han kommer vara. Lack på Stockholmsklubb. Holm. Wahlqvist. Nej, jag vet inte om det är. Jaha. Ah, Starfelt.
Nej, Holm, det är Robin Olsson eller? Ja. Ah. Snyggt, snyggt, 2-3. Holm. Forsberg. Det är det han var. Forsberg. Alltså, det är ändå kul att, alltså så här. Holm, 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 Lindelöf. Alltså, kolla på mig. Jag bara vänder på steken. Jag bara vänder på steken, bro. Boom. Stäng av kameran. Tackar min familj att vi är i Portugal här, att vi kommit hit. Tycker. Att det är sånt här klipp tycker jag är jävligt härligt, för man får liksom en annan blick av spelarna om man inte känner dem sen innan. Att liksom så här, det är rätt kul karaktär även utanför plan. Så jag tycker, alltså fler såna här klipper från landslaget. Emil Holm, stört skön för övrigt i den här gissningen. Det hade varit kul att spela in en video med någon gång med 154, så det ska vi väl försöka få till. Det hade varit svinkul. Utmana, det hade inte behövt spela fotboll. Det känns som Emil Holm har ju tugget, så vi hade nog kunnat hitta på något roligt där, tror jag. Nu när sommaren närmar sig, klassisk klipp, Erik Niva, det bara rerollar lite då och då. Det... Nej, men det är inte så dumt. Nej. Det här tar mig fan inte så dumt. Det kommer upp då och då. Det är alltid lika roligt att bara lyssna igenom de där sekunderna när Erik Niva inte tycker det är så dumt med en bira. Jag kan förstå honom ändå. Har ni sett det här? Den här snubben är otrolig på något sätt. Det är alltså ett klipp med 1,7 miljoner likes. Den där giffen som ligger bredvid beskriver rätt bra. Det är någon Klein. Jag kände liksom så här, du vet, åren när vi spelade sjukt mycket Fortnite, så var man lite och snudda på det här. Jag vet inte om det är musik som jag vill plocka på. Det är så... Alltså det är... Jag kan tycka jag har lite så framåtlutad ibland. Men det där är... Det är en annan nivå. Makalös klipp. Makalös klipp. Och det här klippet, originalmusiken, klass, det är FIFA soundtrack från några år sedan. Alltså kolla det här. Det är så bra. Det är så bra. Helt makalöst hur han lyckats med det här. Så har de flyttat målvakten också i sidled. Så att han kastar sig åt rätt håll men inte når. Allsvenskan, bra tryck. Hela den här biten, fantastiska läktare. Boca Juniors, La Bombonera. Det här är ett härligt klipp alltså. Det är någonstans också så här, det är som att det är kortsida på alla sidor. Bara i den kulturen som existerar där så känns det som att det är... Alla bara öser. 110% bara öser verkligen. Nej, det vore så jävla coolt att åka och kolla på någon gång. Ni ser ju liksom, det är ju svinmäktigt. Sen har jag en fråga till er. Alltså, är det här, om ni kollar på det samtidigt som jag dricker kaffe... Same game on the telly as well as on your laptop. Why? Because this is on Sky. What, do we not tell it? The one on telly is through the Sky package. So this is live, this. This is through Sky app that's on the laptop, so it's about 30 seconds behind. So if I see someone on here, like a foul or something like that, and I want to see it again, I don't have to wait for these to give me a replay, because I know it's going to happen again on the laptop. Are you joking me? No. It's like you get a proper replay yourself. You can analyse it yourself. What, so you think you're in a AR box? Yeah, or a proper football pundit. Well, then you'll watch Match at Day again, so what's point? Well, yes. So you're watching same match three times. So Saturdays are a bit different, because you obviously watch it live, then you have it on your laptop, so you see it 30 seconds later, still live, and then you watch Match at Day, and then you listen to TalkSport analyse it, all week, then I listen to Gary Neville, so I do get to like see the same five different times, and then it makes me happy. Yeah, but that's sad. Then I'm content then. But that's sad. It's not sad. It's sad. That is the saddest thing I've ever heard. You need to get a life. You have to say. Ja, det där är hårt på slutet. Kommentaren, I'm convinced women just don't like to see us happy. Fair enough, mate. Fair enough. Känner ni likadant kring det här? Det är ju så vissa veckor att man liksom kollar live, man vill se repriser, man kollar studion. Sen tar man in en podd, vill analysera mer och lyssna in mer kring matcher man har sett. Och så bara helt plötsligt har det gått en vecka och man har konsumerat typ 20 timmar om en match som egentligen är helt oviktig. Jag måste, alltså, och så hans söta nickning, fantastisk gubbe. Det här är det ni ska kommentera om i den här videon. Är ni så här? Och är det här en win? Eller är han sad? Jag tycker inte han är sad. Det är ju pinsamt av henne att säga så.
Ja, härligt. When you fail the start on Mario Kart. Kolla. Det är så jävla gött ändå, kolla. Det tar sån tid. Det är det jag menar med att det inte bara fotboll. Men det var, nu var det Mario. Ja. Alltså det känns som såna här klipp dyker upp rätt mycket. Och det är då någon Simon Dunand. Kolla här. Discgolfen är väldigt trendigt. Kul att spela. Det är ett helt sjukt klipp. Och så lite efterspel på det. Det är långt ner i... Måste firas lite också. Okej, okay, wow. Stäng av där nu. Varför tar det sån tid? Så. Men kolla det här klippet. Det är så stökigt och det ser ut att vara långt. Alltså man vet ju själv vad han kastar ju. Det enda jag kan kasta när jag har spelat discgolf, som jag lite för ofta råkar kalla frisbeegolf, jag vet att det är discgolf, är ju så. Den kan man kasta underhand och sen kan man hiva iväg den så där. Och det där är ju... sjukt klipp. Någonting som också är sjukt, det är... det här, någon skriver det här: please seek help, I'm genuinely worried for you. Och så står det alltså my ultimate chin highlight compilation. Och då såg jag det här klippet, vi behöver inte kolla på hela klippet, det är långt tror jag. Jag såg det här klippet och tänkte, vad menar han med chin highlight compilation? Och sen är det så hjärndött korkat så att det är helt makalöst. These are my top 20 chin... worst shin injuries ever. Alltså, vad är det här? Alltså... alltså... nej! Lägg av! Det är det här sociala medier inte ska, eller så ska det existera för den här anledningen att folk med det här behovet ska få utlopp någonstans. Det är så idioti så det är något helt sjukt. Och vi fortsätter på trenden ingen fotboll. Kolla det här. And you say my driving is bad. Kolla det här! Det är så sjukt! Och alla bara hänger på. Och det är inte klart än. Och han bara säger, nej det gick inte att köra om. Nu kanske jag kan kasta mig om. Nu kanske jag kan kasta mig om. Och som inga dörren är öppen. Alltså det här första är, det är helt makalöst att inte det här smäller alltså. When the rules are just a slight suggestion. Jo du. När man ändå fick godkänt att köra bil. Jag känns ändå som att man är rätt högt upp på skalan tror jag i färdighetsnivå. Men det var faktiskt allt jag hade att bjuda på idag. Jag hade satt ihop en liten compilation då. Tyckte ni att klippen var kul? Hade ni sett alla förut så kanske det var svintråkigt. Jag vet inte, men förhoppningsvis så var det någon liten så här god bit som ni bara säger. Det var ju väldigt roligt. Om ni vill se att man gör en till sån här om en tid när man... har små liksom scrollat sociala medier igen, inte haft så mycket att göra och hittat lite roliga grejer, så kan ni väl gärna kommentera och tumma upp så vet jag att det här konceptet var kul. Om inte annat så hoppas jag att ni får en fantastisk dag, att ni tar hand om er, tar hand om varandra också och ja, så hörs vi när vi hörs. Ni får ha det underbart. Hej på er! Tja! Stänger av ska vi göra också. Och där är man igen. Hej då!